Jag menar, tittar man på tekniskt sett, teknisk utveckling, ja, wow. Mänskligt sett, utveckling i världen. Jag är inte säker på att vi har gått framåt, alltså. Jag är inte säker. Det är nästan så att vi börjar backa tillbaka till medeltiden om man ser vad som händer runt om i världen. Mm. Det lär väl ge sig. Det brukar göra det. När man ser i efterhand så är det lätt att... Jo, men det är bara att titta. Vad händer i Syrien idag? Mm. Vad händer med Islamiska staten? Och vi har ju... I Sverige har vi ju censurerade nyheter. Vi får ju inte hela bilden. Jag upptäckte det av en god vän som är italienare, som är professor på Karolinska, som vägrar se svenska nyheter. Därför han menar på att ni får inte hela sanningen. Nej. Det får stå för dig och honom tills vidare, tror jag. Ja, det är klart du gör. Ja. Det är klart du gör. Jag nämnde förut det här med censurerade nyheter. Ja. Jag ska bara... Det är väl hårt sagt att säga censurerade. Men jag tror att det finns en ambition att skydda medborgarna från de värsta vidrigheterna. Mm. Och det är ju en viss mått en typ av censur. Va? Så därför så tittar mina utländska kamrater inte på svenska nyheter, utan de söker upp sina hemländers nyheter istället för att få se hur verkligheten egentligen på riktigt ser ut. Och det är lite värre än vad vi får till frukostbrickan här hemma. Mm. Är det så bra eller dåligt då, tycker du? Vad är det som sker ifall man filtrerar verkligheten på det sättet som du menar? Alltså jag vet inte, vi lever ju en lite grann skyddad gräddbakelse här i vårt lilla land. Så är det ju. But those days are over, som de brukar säga. Mm. Så är det ju. Samtidigt finns ju tillgång till allting på nätet nu, så vi kan ju söka nyheter vi också, var vi vill egentligen. Det är ju så, men ja. Ja, det är en speciell problematik. Jag är inte säker på att jag håller med dig, men jag har inget att jämföra med. Nej, jag bara refererar till min italienska bekant här, som är rätt välsorterad forskare på Karolinska, som sa, och pratar väldigt bra svenska, och så har bott här länge, och sa det att det är svenska nyheter, det är och han har en viss tyngd. Fair enough. Så att, det var inte mer än så. Nej, men det kan säga. Och när jag så tittar så själv på TV, när jag kommer hem och var gäst i TV4s nyhetsmorgon här igår, eller förrgår vad det var, och slås av nyhets-TV här, så tänker jag, men vänta nu. Vad är detta? Är det här barn-TV jag tittar på? För det finns ett tilltal på något sätt som är ungefär som att man talar till barn. Va? Mm. Någon reporter var ute och skulle lära sig, en vuxen reporter skulle lära sig segla jolle. Ja, och nu ska jag slå här. Och det gick ju bra. Jag byter sida på seglet, ja. Jag tycker det låter som någonting som skulle kunna dyka upp i en föreställning med en skeptisk Stefan Sauk. Typ, ja. Men och då tänkte jag så här, men är det här på riktigt, tänkte jag. Det här måste vara barn-tv. Men det var inte barn-tv. Det var vanlig svensk tv.